välkommen till Plugget och Plugget Online. Jag tänkte att vi skulle köra en uppgift där vi både har addition och subtraktion av bråk. Och som ni ser så är det dessutom olika nämnare på alla tre bråken. För det är som så, när det är plus och minus, alltså addition och subtraktion av bråk, så måste man se till att nämnarna är lika innan man börjar räkna. Och då kikar vi här. Här har vi halver, tredjedelar, fjärdedelar. Vi ska försöka hitta någonting gemensamt för de här tre. Så att det blir alltså tre nya bråk med en gemensam nämnare. Och då får man betänka lite multiplikationstabeller här också. Någon multiplikationstabell där både tvåan, trean och fyran liksom finns med. Ett tips för att hitta det här, det brukar vara att ta de två största här och multiplicera dem med varandra. Så får man ett exempel på en nämnare, så kollar man om det här funkar. 3 gånger 4 är 12. Så tänker jag, kan jag göra om alla tre bråken till 12 delar? Kolla för sen. 2 går ju om till 12. 2 gånger 6 är 12. 3 går ju om till 12, va? 3 gånger 4. Och 4 gånger 3. Vi kör till 12. 2 gånger 6. 3 gånger 4. Och 4 gånger 3. Så där, då är nämnarna fixade, va? Nu gäller det att se till att täljarna också fixas till, för vi måste göra samma sak upp i täljan som vi gjorde ner i nämnaren. Och här, ta och multiplicera med 6, multiplicera med 4 och multiplicera med 3. Och på det här viset så ändrar ju inte bråkens värde när jag gör så här, eftersom jag gör lika både upp och ner. 1 gånger 6, det blir 6, 1 gånger 4 blir 4, 1 gånger 3, 3. Sådär. Nu har vi fixat till nämnarna, nu kan vi börja räkna. 6 plus 4, 10, va? 10 minus 3, jag skriver här nere, blir 7. 6 plus 4, 10, 10 minus 3 blir 7. Och så här med nämnarna ska man inte röra, utan det är fortfarande 12 delar det handlar om. Och så kikar vi sist av allt, går att fixa till svaret, går att förkorta svaret. 7an känns ju ganska körd, eller hur? 7an kan man bara dela med 7. 12an skulle man kunna förkorta, men 7an går inte att förkorta någonting. 7 12 delar är svaret.